Görs gädda. Görs gädda, så jag säger. Trippel görs. Fast, den höll ju så jävla dåligt. Fast den är ju... Systemet är bra. Den är undrar om den håller. Det är riktigt hårdviktigt. Visa den bästa nu då. Den bästa måste visa. Nej, inte. Johan, Vad heter den här? lyssna noga nu Johan. Johan, så har jag trippel. Håller jag i framstjärten? Jag har trippel. Den här framstjärten. Här kan du få, kolla här. Johan. Den kan du få görs. Kan få gädda. Kan få dubbelslag. Här. Kan få dubbelslag. Det kan få. Ja, vad bra. Vi lägger de får ligga ett svar. Det här är ju jäkligt fina. Vi ska se den hela kollektionen. För det här det är en ny kollektion. Nu får du en double. Jag måste ta skål. Det är en snygg kollektion. Kolla den här kollektionen. Johan.